Jeopardy. Du måste vara en fråga. Var det Jeopardy? Ja. Just det. Våra tävlande i Jeopardy ikväll. Först har vi juridikstuderande Peter Udén från Göteborg. Sen har vi SO-lärare Urban Dahlin från Trollhättan. Och så vår stormästare Jonas Jönsson från Luleå. Och nu, mina damer och herrar, här kommer Magnus Härenstam. God kväll och god afton, mina damer och herrar, och hjärtligt välkomna till kvällens program. Ska ni följa med på en utflykt? Vi ska ta en promenad. Vi ska gå emot kunskapens träd. Ta en liten sväng genom minnenas lund och upp på vishetens berg. Och vi ska ha guider och ciceroner med som kommer att kommentera det vi passerar. En av dem är lite för mer än de andra, för han har varit med förut, nämligen på såna här promenader. Och det är Jonas Jönsson som är stormästare och som slog två rena stormästare förra gången. Ja, på en gång. På en gång, det är du kolossalt stolt över. Ja. Ja. Jonas, det blir pengar också. 18 899. Sådär, ja. Varsågod, Jonas. Han var noga med småslantarna där också. Nu ska vi titta på spelplanen, så här ser den ut. Vi börjar med vid Hanöbukten. Djurs krämpor och sjukdomar. Bak. Dalmasar. Nästan som svulster. Och sist, turist i Belgien. Ja, så där ser det ut. Jag gör svaren, ni ställer frågorna. Herr regerande stormästare, varsågod och väl. Djurs krämpor och sjukdomar, 100. Sjukdomen som slog ut nästan hela det svenska beståndet av flodkräfta. Och det är Jonas. Och det är kräftpest. Kräftpest var det, ja. Det är riktigt, och välkommen in i spelet, Jonas. Tack. Djurs krämpor och sjukdomar, 200. Dödlig sjukdom hos husdjur som Pasteur lyckades bota en pojke från 1885. Och det är Jonas igen. Vad är... Nej. Ja, vad är det nu då? Ja, Peter. Vad är rabies? Rabies eller vattuskräck också hade vi. Dalmasar 100. Dalmasar, och välkommen in i spelet. Tack. Peter. Skidlegend och lekledare i Gladiatorkupolen. Och det är Jonas. Vem är Gunde Svan? Gunde Svan. Det är lätt bättre, 200 dalmasar. 200. Konstnär som var gift med Emma Lam och gärna målade yppiga kullor. Peter. Vem är Andersson? Andersson. Var Andersson? Var, just det. Dalmasar 300. 300. Hörrni, det är en bonuschans detta alltså. Så nu ska vi pigga upp genom att vi visar vår generositet. Ni ska ha möjlighet att vinna en liten sak. Ja, ett litet uppslagsverk på CD eller DVD hade jag tänkt. Inte så litet förresten. Världens största multimediala uppslagsverk. Eller så kan man ta det som böcker, och då blir det ett stort uppslagsverk i halvfranska band. Böcker eller CD eller DVD, det är vårt bonuspris. Flott pris, kom igen nu då. Dalmas som sjöng Hooked on a Feeling och spelade i komedin Strul. Ja, det är Peter. Vem är Björn Skifs? Ja, grattis. Bravo. Varsågod, fortsätt. 400 då, tack. Han föddes i Grangärde och skrev om tiggaren från Låsa. Och nu är Urban. Vem var Dan Andersson? Ja, välkommen in, Urban. Tackar, tackar. Vi rensar den med 500 då. Hovsångaren från Stora Tuna som sjöng på Metropolitan i New York. Urban. Vem var Jussi Björling? Ja, ja då, det är så rätt.